Ingunn Eiriksdóttir fra aktuelt.fo. Hva skjer av torgene som det? Det er en idé til Tryggari internet det gjør, og det er et tiltak som blir hildt i 25 London i heimen i dag, og det så er for han blir hildt i fyrjon. Hva er konkret ute på Tryggari internet det år? Det snur seg om at varspa ljós og Tryggari internet nøsle, og i år er det særlig internet nøslen til butten og ungen som dere setter fokus på. Er det nøyert at sette fokus på trygt internet til ungen og bøtten? Och det är viktigt att man fokuserar på att förebygga arbete i öknen. Och det har ju dömer om folk som kommer ett eller fyra. Så det är viktigt att bli vi att upplysa och vela om reglerna som är gällande. Du nämner dömer om folk som kommer ett eller fyra. Vad kan vi komma ett eller fyra internet nu? De dömene som också sucha det är skäljande folk här myntor eller filmer vi har lagt ut av nät i Adamon. Myntor och filmer som de inte vill ha ska ligga här. Och så är det eisne somme som upplever att onkel skriver och kjell och till dig eller om dig av näten. Eller till att onkel ger sig ut för att vara en annan. Kan föräldrar vara via förebygga att ung kommer ett eller fyra internet nu? Ja, det är stor antydning att föräldrarna intresserar sig för vad butten gör av näten och hjälpa att stola och välja dem. I stora mån är detta spårningar om uppehållning och gåan skick. Och föräldrarna har ju upp allt butten till att bära sig att det verkliga löven och nu turen så kommer till det digitala löven. Hva kan föräldrar och lärare finna hjälp och rådgivning om trygt av internet nu? Dataetligt har vi gjort i mest kunnande tillfär och vi har gjort några boklingar som heter det tog en outcher 1 och 2. Och så lägger vi jaunan gåra och väläringar ut av hemmasöjna. En gång tack för samrådet. Själv tack.